Så nu ska vi titta på en lite annorlunda uppgift som är helt omvänt. Man får koordinater först och sen ska man bestämma en bas. Först koordinater, sen bas. Från 2015 i mars 15. Uppgift 5. Så den är 5 innebär alltså mer än 2 skulle jag säga. Och jag tänker visa en lösning som också är lite annorlunda jämfört med lösningsförslaget. Vi har 2 vektorer. Vi har 2 vektorer givna. Vektorn V som är 1, 2. Och vektorn uppen V är 1, minus 1. Vi ska bestämma en bas. Bestämma en bas. B för R2. R2 därför att de här vektorerna ligger i R2 eftersom de har 2 komponenter. Ligger i R2 så att... Ja, låt mig citera lydelsen till exakta ord. Låt mig citera den här. Sådan är koordinatvektorn. Sådan är koordinatvektorn för V är uppen V. Och koordinatvektorn för uppen V är enkel V. Det här är uppgiften som jag citerar exakt. Eller ganska exakt i alla fall. Siffrorna stämmer. Orden kan skilja sig lite grann, men värdena stämmer helt. Kan du svara på den här frågan om streamen? Okej, så låt mig visa er hur man kan tänka på den här uppgiften med så lite kunskap som möjligt. Jag säger igen, med så lite kunskap som möjligt. Och varför säger jag så? Det är nämligen så här att den här algebra och geometri eller linjär algebra, den är lite annorlunda jämfört med envariabeln analyskursen. I envare så räknar nästan alla lärare på samma sätt. Men här i algebra, då är det lite luddigt i betydelsen att olika lärare räknar lite olika och vissa är jättekreativa när de skriver lösningsförslaget och det blir lite sådär förvirrande ibland. Så jag tänker att jag ska visa den här lösningen så intuitivt och så enkelt och som kräver så lite kunskap som möjligt. Eftersom det är jättesvårt för oss att bara trycka in 1000 regler mellan himmel och jord på så kort tid. Så låt mig visa ett enkelt sätt att lösa den här uppgiften. Det första som vi kan notera är att vi vill bestämma en bas. En bas bara, inte oändligt många baser, för R2. Och då vet vi att det krävs 2 vektorer för att bygga upp en bas för R2. Alltså R2 med x och y-axlar, så att säga. Och då kan vi göra så här i lösningen. Vi ansätter en bas. Vi ansätter en bas i R2 som består av 2 vektorer som vi ska leta efter. Säg att den består av 2 vektorer, B1 och B2. Det här är 2 vektorer som vi ska leta efter, de vill vi hitta. Och enligt det som är givet så koordinatvektorn av enkel V är uppen V. Det betyder så här. Enligt det givna. Låt oss kalla det här steg 1. Steg 1. Tolka det givna till mattespråk. Tolka om de här meningarna till mattespråket. Enligt det givna så gäller följande. Koordinatvektorn av V, alltså enkel V, med avseende på B, är dubbel V. Och koordinatvektorn för dubbel V med avseende på basen B är enkelt V.
Det här är tolkningen av det givna. Och sen ska vi sätta in värdena här. Vi ska sätta in värdena. Vad betyder den här? Loopen V är ju 1 minus 1. Och enkeln V är 1, 2. Så vad betyder koordinater igen? Som jag sa flera gånger, koordinater som står här, det innebär koefficienter framför basvektorerna i den här basen. För att vi ska komma åt V. Så det innebär följande. Om jag tar den här 1 som står här. Om jag tar den här 1 gånger den här basvektorn blir 1. Minus den här 1:an. Minus 1. Minus den här 1:an. Gånger B2. Då måste jag få den här vektorn V. Som är 1, 2. Och på samma sätt, när jag tar de här koefficienterna och sätter dem framför B, framför vektorerna i B, framför basvektorerna i B här. Om jag tar 1 här gånger B1 plus 2 plus den här 2:an gånger B2, så måste jag få den här loopen V. Som är 1 minus 1. Förstår ni än så länge? Är ni med på den här första tolkningen? Det är jätteviktigt att ni hänger med här på den här första tolkningen. Den absolut första man behöver göra. Koordinater betyder bara koefficienter. Okej, nu. Frågan är, hur ska vi bestämma B1 och B2? Hur ska vi bestämma B1 och B2 här? Och det roliga är följande. Att vi har ju två ekvationer. Vi har ju två ekvationer. Den här och den här. Som säger hur B1 och B2 förhåller sig till varandra. Och de bygger precis upp ett ekvationssystem. Så notera nu att de här två villkoren utgör ett ekvationssystem. Som ser ut så här. B1. B1. Minus B2. Är lika med 1, 2. Och sen har vi B1 plus 2 B2 är lika med 1 minus 1. Så här. Så nu tänker jag så här. Trots att det här är ett ekvationssystem så behöver vi inte hålla på och överdriva med Gauss eliminering. Det här är precis gymnasiematte, påstår jag. Det här är precis gymnasiematte. Kan ni se det? Någonting minus någonting är 1, 2. Någonting plus 2 gånger någonting är 1 minus 1. Det är precis gymnasiematte. Så låt oss nu ta direkt steg 2 där vi bestämmer B1 och B2. Och då kan vi göra så här. Den här gymnasiematte är jätteenkel. Om jag tar ekvation 1 minus ekvation 2 till exempel. Om jag tar ekvation nummer 1 minus ekvation nummer 2. Då får jag följande. Då får jag att B1 minus B1 tar ut varandra. Och sen har vi minus B2 minus 2B2. Det blir minus 3B2 som är 1, 2 minus 1 minus 1 som är 1 minus 1 är 0. 2 minus minus 1 är 3. Ha! Titta här! Minus 3B2 är den här saken. Då tar vi bara den här saken här. Dividerat med minus 3 för att få B2, eller hur? Visst är det här enkelt? B2 måste vara lika med den här saken dividerat med 3, minus 3. Och det är 0 minus 1. Det här är ju gymnasiematte. Och sen har vi, och nu är B2 bestämt, och nu ska vi bara bestämma B1 med den här första ekvationen. Enligt den här första ekvationen här så måste den här B1 vara 1, 2 plus B2. Så ekvation 1 ger nu att B1 måste vara 1, 2 plus B2, plus den här B2, som är 1, 2 plus 0 minus 1, som är 1, 1. Och voilà, där får vi svaret.
där får vi svaret på den här uppgiften. Svaret är att den här basen som vi är ute efter, som utgör av B1 och B2, det är precis de två som står här. Men se till att ni skriver dem i rätt ordning. Först B1 och sen B2. Så basen som vi är ute efter är B1 som är 1,1 och B2 är 0-1. Och det här är det enda möjliga svaret i vår uppgift. Det finns inga andra möjliga svar. Det finns bara ett enda svar. Och nu är jag klar med uppgiften. Så ta gärna någon minut och titta igenom den här lösningen. Och kom med frågor. Och som jag sa förut så kan ni bedöma svårigheten och uppgiften med funktionen på Colin-sidan. Vad är A-uppgiften för någonting? Jag måste titta på vad A-uppgiften säger. Jaha, okej. Uppgift A i samma uppgift säger definiera vad som menas med koordinatvektorn. Jo, men det var det som jag skrev på tavlan för några minuter sedan kanske. Det var kanske för 15 minuter sedan jag skrev upp. Ja, det där skulle ju vara ett elegant. Jag vet inte om det finns något elegant sätt. Det finns liksom ett korrekt sätt att skriva. Ett korrekt och konsist sätt. Jag kan svara på en annan viktig fråga här. Frågan är varför i just den här ordningen, varför skriver man först B1 och B2? Problemet är att de här koordinaterna, 1-1, de här koordinaterna är angivna i precis den ordning där basvektorerna ligger. Så om ni vänder på B1 och B2, då måste man också vända på de här två koordinaterna, och det vill man inte göra. Så koordinaterna har en bestämd ordning. 1-1 är inte samma sak som -1 och 1. 1-2 är inte samma sak som 2-1. Så basvektorerna måste ligga i en bestämd ordning.